studion. Och vi kommer höra första låten på deras album som de släppte för några veckor sedan. I Need Hate. Resistance is futile. I need hate on the top of the world. I need hate. I Need Hate med gruppen Megaton som vi har i studion med oss här. Ja, Peter Schaub och Adam Schaub. Är ni bröder eller? Nej, kusiner snarare. Kusiner? Hur länge har ni spelat ihop? Jag tänkte fråga hur länge har ni varit kusiner? Ja. Ja, hur länge har ni varit kusiner? 24 år. Ja, brother. Och hur länge har ni spelat ihop då? Ja, på allvar inte än. Ja, ett år kanske. Ja, fast vi håller på att strula rent musikaliskt sen ni började på 80-talet. Mm. Och vad för sorts, vi hörde lite här ett spår från er CD när ni kommit ut med nu, men hur definierar er musik? Vad spelar ni för sorts musik? Ja, det är jävligt svårt det där egentligen, för jag tror att till och med skivbolaget har svårt att definiera liksom vilken genre vi håller oss inom. För det är... Ni har ju väldigt, ska jag säga, mörkt sound. I Need Hate. Var kommer det där hatet ifrån, eller de här mörka sidorna? Det är en sorts fantasihat. Ja, eller det bara, det blev väl så liksom bara. Vi spånade fram texterna så att säga, och så det blev så. Och jag som inte har hört så mycket från den här, är det något genomgående, något hat och aggressionstema, eller är det bara man kan tro av titeln? Nej, det är dur också. Det är lite dur, lite Right on Titan. Ja. Fast innan vi gjorde plattan så hade vi faktiskt en fruktansvärt trevlig låt med sådär. Men sen när vi hörde den tillsammans med det andra materialet, så var det antingen det att antingen lägger vi in fler trevliga låtar, eller så tar vi helt enkelt bort den där. Får jag en trevlig skiva sen kanske. Ja, snälla. Det är riktigt nice. Jag ska väl passa på att höra en låt till från skivan. Vilken blir det? Blir det... Holy Empire. Holy Empire. Kan du berätta lite grann om den för lyssnarna? Ja, det är den vi håller på att spela in nästa video. Den blir väl klar om en vecka eller så. Men själva låten, det tycker jag att man får tolka det precis som man vill. Alltså. Men då tycker jag att vi tar och lyssnar på Holy Empire med Megaton. Ja, vi sitter här i studion med Peter och Adam från gruppen Megaton och pratar om deras skiva Superior. Och apropå CD-skivan här, så har de faktiskt tagit med sig ett exemplar att skänka till någon av studentradions lyssnare som har lust att ringa in. Om ni har lust kan ni ställa någon fråga till dem, annars så kan ni ringa in bara och så skickar vi den här skivan till er. Kan ni lyssna igenom hela och se vad ni tycker om den. Megaton förresten, var kommer namnet ifrån? Det låter ju megatungt. Det är alltså egentligen en benämning på, alltså varför vi tog det direkt kan jag inte svara på, men det är en benämning på bland annat sprängkraft eller tryck eller... Det var det som var ledigt. Ja, ungefär. Det kunde heta Maxaton. Ja, Maxaton. Milligram. Ja. Det låter inte så tufft, gruppen Milligram. Ja. Hur är era framtidsplaner? Ska ni ut och turnera eller ni planerar ett nytt album? Ja, det är väl snarare en ny platta som är på gång. Någon gång. Jag är lite nyfiken, hur gör ni den här musiken? Vem sjunger och spelar ni? Vem gör... Det är bland annat, han sjunger och så gör vi det ihop liksom. Allting görs. Pusslar ihop liksom lite grejer. Ja, precis. Görs det görs på data eller? Allt görs på data och syntar och sådär. Förutom gitarrerna då som vi lägger på i studion. Ja, lägger ni på dem efteråt då när ni gjort det andra eller? Precis. Så det är bara fusk. Fusk, datoriserat fusk. Nej, men det är ju väldigt passande nu med mycket datamusik. Ja, det får inte bli för gubbigt. Nej, lite... Ja, det får inte bli för mycket... Oasis. Thomas Ledin. Nej. Ja, men det kan man göra reklam. Jag tänkte också, ni är inne så här. Jag tittade i Aftonbladet. Ja. Igår, då såg jag Megaton på 17:e plats där. Ja, det är väl... Wow. Jag får se det med en bullet, jag vet inte, men... det är trots allt... Det är inte alla som kommer på den listan nu. Nej. Och det är väl liksom... alltså vi hade väl inte direkt väntat oss då plattan kom ut så att säga. Att det antal människor som faktiskt tycker om den skulle göra det, om vi säger så. Utan det visar sig då att
folk märkligt nog tycker om det vi gör. Ja. Så ni blev lite överraskade över den positiva responsen ni fick då? Ja, det var inte riktigt vad... Nej, det kan man lugnt säga. Ja, trevligt. Positivt överraskade. Har ni lanserats utomlands också? Är ni sjunger på engelska? Ja, det släpps, eller den har släppts då, den här plattan, i hela Europa, Skandinavien och Ryssland faktiskt. I Ryssland, ha? Ja. Det är en stor marknad om de väl börjar köpa. Ja, precis. Nu kommer vi lyssna på Welcome Home. Sista låten här. Kan du berätta någonting om den? Ja. Inspirationskällar, hur den kom till. Eller temat är väl lite bizarrt. Det handlar alltså egentligen om en ett par. Där så att säga pojkvännen får en allvarlig knäpp, för att uttrycka sig fint, och skjuter sin flickvän, flyr från polisen och drabbas av akut storhetsvansinne. Ungefär i kort sammanfattning. Och den här har ni spelat in på video också? Ja, det är en video. Den går på ZTV bland annat. Då får vi lyssna på den här eller se den på ZTV. Och då tackar vi hemskt mycket för Peter och Adam fick komma hit. Ja, man tackar. Okej, tack så mycket. Och om ni då vill ha deras skiva kan ni ringa på Studentradion 15 30 30. Ja, det var väldigt populärt med att ringa in och få en skiva av Megaton. Det har först ringt en kille som heter Alex, vilken skiva. Sen ringde Magnus också och vi tänkte att vi är givmilda här och Megaton är givmilda, så även Magnus får en skiva. Och vi har Magnus med oss här. Hallå Magnus. Ja, tja. Hej Magnus, du ville snacka lite med Peter och Adam. Ja. De sitter här, det är... Ja, Magnus. Hallå. Ja, tja. Läget? Bra. Ja. Har du någon speciell fråga till Megaton? Har ni några spelningar framtid? Ja, det är ett par på gång. Och eftersom all vår musik görs på datorer, förutom djurerna då i stort sett, så måste vi så att säga skrapa ihop ett schysst liveband. Ja. Och sen kör vi. Har ni fått någon... några arrangörer att intressera för, till exempel Skutt eller programutskottet här? Inte än. Vi har inte kommit så långt riktigt än, för som sagt, vi blev lite chockade, tagna på sängen, så att säga, av att folk ändå diggade det vi gjorde. Så har du några fler frågor, Magnus? Men du var i alla fall en lyckligt lottad vinnare till Megatons. En signerad. Tack så mycket. Signerat album. Vi tackar dig för att du ringde. Ja, tack så mycket. Tackar. Och vi tackar Megaton här återigen. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack.